The Jinx. Hallå då, The Jinx, och välkomna till Pokémon Go. Hörrni, det är så mycket snö ute idag. För att, titta. Det är vitt överallt. Sjön bakom. Helt vit. Hörrni, idag ska vi snacka om en sak som hände när jag käkade frukost häromdagen. Jag tror det är 2 dagar sedan. Tre dagar sedan ungefär. Så hände det en grej. Och lite längre fram i det här avsnittet så kommer jag berätta vad det var. Men just nu så ska vi fånga lite Pokémon. Vi har en Totodile. Jag tänker mig så här. Att vi ska se om vi kan få en shiny idag. Och det försöker ju varje avsnitt. Men jag tycker det är så fantastiskt kul. Jag fick en kommentar här om dagen som jag tyckte som lite förklarade mina videos den senaste tiden. Jinx, du får alltid shinies. Och jag har inte reagerat på det, utan nästan varje avsnitt som jag har haft så har jag nästan haft med en ny shiny i de avsnitten. Vilket är rätt kul. För det visar ju ändå att det går få shinies. Även att man inte spelar så jättemycket. Så jättemycket spelar jag inte. Jag spelar lite på dagarna. Jag spelar lite på kvällarna. Jag spelar lite på helgerna. Jag är ingen hardcore Pokémon Go-spelare. Men jag tror så här. Vi ska se. Är det mycket här uppe? Eller kan vi gå upp här? Jäklar vad snö det är. Jag är ju helt... Jag har så mycket... 20 centimeter. Minst 30. Kan jag gå? Åh, men gud! Mina skor försvinner. Jag är inte van vid detta. Där som sagt, jag är ingen direkt hardcore player av Pokémon Go. Och det har aldrig egentligen varit. Och kommer nog aldrig bli heller. Men den mängden Pokémon jag spelar, jag tycker det är rätt kul. Jag tycker det är kul att nu försvinner jag bakom den. Jag tycker att det, varför ska du fokusera där nere? Nu ska jag fokusera där. Så, där. Som sagt, jag tror, nej men där. Så, där kör vi den. Jag kommer inte vara en riktig hardcore Pokémon-spelare. Men jag spelar för att det är så jäkla kul. Det är så mycket snö. Jag är inte van. Just i Växjö så är det inte så jätte... Ofta vi har så mycket snö. Jag såg en kossa där. Hoppas den shiny. Skiter vi det? Nej, det är inte en shiny. Då är den blå. Oh! Så. Men lite längre fram i bilen, som sagt, så kommer vi snacka om en sak som hände på frukosten för 3 dagar sedan. Vi fick den, hörni. Är du en shiny då? Nej, ingen shiny. Du en shiny då? Nej, ingen shiny Janma. Nej. Så, jag tror vi har kollat allihopa. Vi har inte kollat dig, tror jag inte. Men Cyndaquil var inte heller en shiny. Men i alla fall, hörni. Nu drar vi igång avsnittet, tycker jag. Gillar ni Pokémon Go och vill se mer Pokémon Go på kanalen, glöm inte att prenumerera. Glöm inte att trycka en tumme upp och glöm inte ringklockan, hörni. För nu ska vi lite kul en liten stund till i alla fall. Som jag sa innan, så skulle vi snacka lite. Vad hände på frukosten för 3 dagar sedan? Klockan var någonstans. Jag steg upp, jag skulle åka och jobba hemifrån. Men jag steg upp, skulle skicka iväg Elliot och Tia till skolan. Frugan skulle till jobbet. Vi sitter och äter frukost. Klockan är någonstans mellan 6:15 någonstans där. Och jag tar upp telefonen, läser lite nyheter, startar Pokémon. Och det kommer en Pokémon utanför. Och vad händer? Jo! Den här rackaren dök upp. En shiny Skarmory. Jag sa innan att vi skulle få en shiny idag. Men den här Pokémonen fångade jag för 3 dagar sedan. Så det är liksom ingen shiny idag. Men det är ju shiny i det här
den shiny i det här avsnittet i alla fall. Men i alla fall. Jag försökte fånga den. Jag la in en golden raspberry. Ingenting hände. Men jag lägger en golden raspberry. Jag bara enkel boll. Bara rakt fram en ultraboll. Och jag fick den. Det var ingen curveball. Ingenting sånt där. Utan det var bara rakt straight on med den. Och uprisen på den. Haha, ni ska se. Kolla här. Den var skit. Den var skitdålig. Så att skulle vi nu gå in och kolla på den här Skarmory där. Så fångade jag, det var den 25 jag fångade den här. Så att det är ju den 28 idag. Så det är tre dagar sedan, det stämmer. Så här har vi den. Uprisen stämmer med den. Men grejen är så här. Jag har jagat en shiny Skarmory ganska länge. Så det jag gjorde för, det är ett par veckor sedan nu, måste vara ska säga, lite mer än 4 veckor sedan, så var jag nere på ett event. Här har vi en Skarmory shiny. Den tradade jag till mig med Magnus, som ni sett i mina tidiga videos här, som jag raidat med. Vi tradade den här 12 december. Och jag tänkte, yes, nu fick jag en shiny Skarmory. För grejen är att Elliot också fått shiny Skarmory live. Och då var det liksom att jag tog Skarmoryn. Det var en vanlig älgatorn, det var en shiny. Jag tror han fick 2 stycken. Eller totalt har han fått 2 stycken. Jag har inte fått någon. Men! Nu har jag också 2 shiny Skarmory. Vilket är helt fantastiskt. Här har vi 2 päron. Chikoritan. Men i alla fall. Frukosten blev jättebra. Jag käkade upp min smörgås, min yoghurt och drack upp min mjölk och min stora kopp kaffe. Sen gick jag och jobbade med ett jätteleende. Så. Det var ju skitbra. Så då har vi, de har vi med, ja. Men i alla fall, nu ska jag dra iväg igen. Och se om man kan hitta några mer Pokémon. Grejen är så här, det är så mycket snö. Så att om jag lyfter bort den här högen. Ser ni eller? Det är så mycket snö, och den här kan man göra en snöboll med. Där, så. Jäklar vad kallt, nu drar vi. En skipplum var väldigt länge sedan jag fångade. Jag vet inte, var tog bollen vägen? Shit. Så, där ja. Nu hoppas vi får den. Jag vet inte när jag såg en skipplum sist. Är de vanliga skipplummen? Ni som vet, skriv gärna i kommentaren. Shit. Det är så mycket snö idag, hörni. Jag har sagt att innan idag. Jag säger det igen. Ofantligt mycket snö, och det snöar fortfarande. Sån här smått, enkelkornigt is. Snö. Aj, jag gillar inte det. Men vad fasen. Den då. Bam. Så. Två. Tre. Sådär ja. Där fick vi den. Frågan är om vi har några roliga pockisar runt omkring här då. En shiny. Kan de här bli shiny? Det hade varit kul om de blev det. En slugma. Så ingen syndaquill shiny. Jag hade en syndaquill till. Där. Nej. Då drar vi vidare helt enkelt. Vi har en milktank till shiny. Nej, ingen shiny. Attans. Den var rätt hög. 1703. Men det behöver inte betyda någonting. Många samlar ju för CP. Nivån på Pokémon, vissa samlar på IV-nivån, det vill säga ju högre IV desto bättre sådana här. Men det finns ju, nu fick det förresten. Det finns ju så här att en Pokémon med 0 i attack är ju jättebra, till exempel i, nu blåser det, är jättebra i battle till exempel, i PvP. Medans den kan vara rätt dålig i gym och så vidare, eller man, oh! Shit, jag höll på att ramla. Shit på en fritt. Men ni som vet, skriv i kommentarerna, vad samlar ni? IV eller CP eller både och eller sådär. Det kan vara rätt kul att veta. Också. Shit, det är ishalt här. Herregud. Herregud. Jag höll på att slå dit.
rätt rejält. Det är många apebombs här. Oof! Nu igen. Shit, pomfrit. Nu tar vi det lugnt och stilla, Jinx. Lugnt och stilla. Så, där. De har inte varken plogat. Jäkla vilken. Wow. Den här måste ni se. De har varken plogat eller sandat. Nu är jag borta igen. Där är jag. Hej. Men jäkla vilken snögubbe. What? Den är större än mig. Shit, nej men nu är jag borta igen. Där. Tjena. Kolla här. What? Shit alltså. Ja, nu går vi vidare hörni. Vi har en milktank till hörni. Det blåser jättemycket här så det blir säkert jättedåligt mycket på den. Men det var inte China. Den är 235. Så den är 1500 mindre än vad vi hade sist. Men, nu ska vi se. Vi fick den i alla fall. Och det är bra. Då får vi candy. Då kan vi power upa en 100% ifrån någon gång. Shiny, shadow, whatever liksom. Så. Där. Boom. Och där har vi inte det mer. Jag tror så här. Gillar ni avsnitt idag och vill se mer Pokémon Go hörni på kanalen. Glöm i så fall inte prenumerera. Glöm inte att trycka en tumme upp. Och glöm inte ringklockan nu hörni. Det hjälper mig, det hjälper er. Och det hjälper alla. Alla blir nöjda och glada. Ska vi fånga den här hoppipen då? Innan vi slutar. Bam! Så. Där har vi den. Jag känner det. Jag känner det. Men i alla fall, en shiny Skarmory berättade vi lite om. Kom på frukosten. Vi fick inte den. Boink. Sådär. Det här var skönt. Här var det lite plogat i alla fall. Och vi fick den. Och med det sagt, vi ses i nästa avsnitt. Ni var då. Hej då!